höger hand. Nej, vänster hand. Johan? Ja. Oh. Åh, oh, fan, det blev mitt på er. Nej, men... Ja. Du är bara knäna ner. Nej, det är halvgrön. Åh, tack, Olli. Ja. Åh, fy fan. Det här är en bra stretchposition. Åh, oh. Dö! Oskar, är du med? Jag har inte knä i. Kom igen nu då. Ja, men det är inte jag. Höger hand, grön. Ja, hur ska det gå? Det kommer aldrig ihop. Nej. Hela handen i. Ja, men fan ska jag göra det då? Ja, men enkelt nu, jag behöver det. Okej, Johan, en snurra för dig. Vänster hand röd. Va? Skjut dig en gång! Skjut dig en gång! Vad fan, vad enkelt! Det där kör vi inte igen. Amatörer.